se, då ska jag ta och använda mig lite av utav perspektivet här. I den här filmen så ska jag visa perspektiv utan linjal. Jag kommer att syfta lite. Jag kommer göra ett enkelt tvåpunktsperspektiv och jag kommer även skugga lite snabbt. Så jag hoppas att ni hänger med här. Och vi börjar med en horisontlinje som vi lägger här på pappret. Sätter ut ett par siktpunkter. Sätter en siktpunkt där också. Den här siktpunkten vill jag ska gå ner. Jag ska göra en väg som kommer gå ner här. Och jag kommer göra ett, ja, någon form av hus här. Har jag fått för mig. Och som jag visat i den tidigare filmen så kommer vi använda de här två siktpunkterna. Men den här gången så kommer vi alltså inte att använda oss av någon linjal när vi målar. Som vi har gjort i den tidigare grunderna för perspektiv. Här kommer vi använda oss av mer en syftningsmetod för att få lite mer flyt i själva målningen. Och inte låsa oss så hårt vid linjalen. Det jag vill göra här det är att försöka få er att arbeta lite mer med djupet. Använd de siktlinjerna som vi har använt förut. Jag ska göra vägen här. Jag ska göra en trottoar till vägen. Då drar jag alltså ut en siktlinje här. Som går lite så. Jag drar den lite tajtare in på här också. Den går som sagt lite fortare här. Idag. Så vi ska få lite flyt på det hela här. Jag målar in lite stenar här. Och ju längre bort vi kommer längs horisonten desto mer kommer det krympa ihop här då. Gör en liten trottoar med lite stenbeläggning på den här sidan också. Så här. Och några ordentliga stenar på den här. En väldigt smal väg om inte annat. Jag vill lägga till ett par stolpar här på den här sidan som ska stå upp här. Vilket innebär att jag drar en siktlinje för där stolparna ska börja. Och jag drar en siktlinje för där stolparna ska sluta ungefär. Nu är det ju som sagt ingen exakt metod som jag använder mig av här utan jag syftar lite för att få det se ganska hyfsat ut. Eftersom det är raka streck så ska de gå hyfsat rakt. Jag ska försöka måla så rakt jag kan även för att jag inte sitter precis mitt framför mitt eget papper här. Ner så här. Och eftersom det är stolpar rundar vi till dem lite över och underkant. Och så är det bara att fortsätta då och lägga till våra stolpar hela vägen bort. De kommer naturligtvis krympa av i storlek och de kommer komma närmare varandra. Bort. Oj, den blev lite väl tjock där kanske. Sådär. Jag tror ni förstår själva principen för det. Och vi rundar till dem för att få dem att passa in i våran bild här. Och vi skulle även kunna arbeta lite mer med ljuset sen på dem. Och jag kan göra telefonstolpar så jag lägger på en sån här. På de här. Jag vill ju också till att man arbetar lite med vad det är framför och vad det är bakom. De olika sakerna för att få lite mer flyt i det. Så. Ni skulle kunna lägga till en form av telefontråd här som går som hoppar ut ur bilden här. Jag ska försöka stärka på dem här lite så ni ser dem ordentligt här. Så. Ungefär. Skulle vi tro. Då är vi klara med den här sidan på vägen. Vi tar lägga på en liten skugga på vägen här så att den syns ordentligt. Och skuggorna kan man arbeta ganska mycket med. Allt eftersom sen. Jag ska nu lägga in mitt hus här i en lagom bit ifrån trottoarkanten och jag börjar här någonstans så jag drar ut min här ungefär skulle jag tro att det är lagom att ha en grundlinje och sätter ut kanten på den så. Här kommer kanten på mitt hus att mötas. Och sen då när ni målar bilderna så får man ju tänka på att man inte använder sig av för hårda siktlinjer här så att det blir allt för svårt att göra så med. Här har jag då bestämt vart knuten på mitt hus ska vara. Är vid underkanten. Och jag har använt mig av siktlinjen här. Då fyller vi. Jag sparar lite här. För här ska jag lägga till en liten buske sen. Så där behöver jag inte fylla i allt för mycket. Som är. Så. Nu är det ju så att det som är på den här sidan utav huset kommer alltså styras utav siktpunkten som är här och de linjerna som kommer härifrån. Och det som är på den här sidan utav huset, alltså på den gaven som är här, kommer styras utav det som är på den här sidan. Så för mig nu då när jag ska rita in lite saker på mitt hus här,
Så drar jag ett par siktlinjer så här. Den övre siktlinjen här kommer att vara toppen på min dörr och på mina fönster som är här. Eftersom dörren ska stå rakt så ska den gå parallellt med husknuten. Kommer den gå snett så här så kommer det se skevt ut. Och det är ofta det som blir lite fel när man tycker att det inte stämmer i perspektivet. Så att några av de linjerna som ska ligga lodrätt har blivit lite skeva. Så här. Så där får man försöka arbeta sig fram lite och vara ganska noga med det här. Så. Sen får man arbeta lite med proportioner. Hur stor ska dörren vara jämfört med hus och så vidare. Det här blir en ganska ordentlig dörr. Eller så är det ett ganska litet hus. Det lägger vi inte så mycket vikt vid just nu. Så ser den ut där. Jag lägger till ett fönster här på sidan. Bredvid som det heter. Och den styrs ju då också av de linjerna som är här också. Det är ett lite smalare fönster. Kan öka på det lite där. Sådär. För att få lite bättre djup i det hela så kan jag alltså lägga på ett djup på kanten av dörren här. Så, samma sak på fönstren här för att få en lite mer en djupkänsla på samma den här. Nu när vi har ett hus så är det ofta så här att vi kan lägga till ett litet fönster i dörren här. Kan vara lite käckt också faktiskt. Så här. Så. Lägger till ett litet handtag också. Det som är ganska viktigt då när man tänker på hus och så där, det är att de följer någon form av arkitektur, vilket innebär att fönsterna brukar sitta i ungefär samma höjd runt om huset. Och då kan man tänka så här, om ni drar den här siktlinjen utifrån här så kommer den vara botten på fönstret, den kommer vara överkanten, då är det bara att följa dem ut till siktpunkten på den här sidan. Och så sätter vi in ett lite större gavelfönster på den här sidan. På det här viset. Så. Vi kanske till och med arbetar med spröjs på den här sidan. Det vet ingen. Sådär. Och ett litet djup som motsvarar ungefär det som är på den här sidan också. Så. Ja, där har vi i alla fall en början på ett hus. Vi kan arbeta mycket med det. Vi kan börja lägga in stående panel på huset och så vidare för att det ska få en liten feeling sådär. Men vi ska nu sätta på våra tak. Jag vill ha taknocken ungefär i mitten på huset här, vilket innebär att den kommer komma här någonstans. Jag bestämmer höjden på den. Så högt ska det vara. Och då kommer den alltså att takets längd och eller höjd kommer utgå ifrån den här som är här. Då får man dra sig till den siktpunkten där. Det kan vara lite svårt att dra upp frihand ibland och så vidare. Och sen så drar vi helt enkelt ner till kanten på huset där. För att få ett tak så. Och vi ska ju snika in bakom huset där och då går den i den linjen där. Samma tillbaka till siktpunkten. Nu vill jag ju att det ska vara ett litet utstick ifrån taket, vilket innebär att det kommer vara ett litet utstick här. Varför jag gör den här mörk nu, det kommer ni få se sen när vi ska börja skugga. Jag har tydligen redan bestämt mig för vart solen ska vara. Taket fortsätter vi med bortåt här. Så. Där går upp i den vinkeln här. Där har vi då lagt till taket. Och vi kan lägga plåttak eller pannor eller vad vi nu vill ha på våra tak och så vidare. Va? Så. Nu skulle jag kunna lägga på lite saker i bakgrunden här. Jag skulle kunna arbeta mig upp med lite, beroende på vart vi är, lite fylla i horisontlinjen lite bättre här så vi ser att vart den är. Horisontlinjen brukar ju inte alltid vara spikrock, vilket gör att man kan arbeta lite med vågor på den och så vidare. Jag lägger till lite berg här i bakgrunden som gör att det blir lite fart på det här. Och de här bergen är ju ganska långt bort, vilket innebär att de för tillfället ter sig ganska mörka mot våran himmel vi har här. Och här kan vi arbeta med olika nyanser. Vi kan ha ganska mörka berg som finns här och vi kan ha lite ljusare varianter som är. I alla fall så att vi får en liten differens på saker och ting. Och vi kanske lägger till lite moln här i bakgrunden också som är. Så, jag lägger till en liten buskar av något slag som finns här på baksidan av huset. Så här, och man kan ju arbeta fram med träd och så vidare, men vi kör på lite buskar här så här. Så att vi får lite ordning på det så här. Så, där har vi en första början och vi har försökt få in de elementen som jag har visat i det tidigare, fast här nu då på en lite mer fri hand där vi har syftat och ser. Och är det så att något inte stämmer då får man flytta lite allt eftersom som man tycker att det ser bra ut.
Vi lägger till en ljuskälla här. Solen tror vi att den här dagen står där någonstans, vilket innebär att vi får följa solens riktning här för att få en skuggbildning. Och då lägger vi skuggbildningen så här på dem. Det blir lite så här. Kanske till och med sticker ut lite mer åt sidan här. Så. Huset i sin fråga kommer kanske ut härifrån. Så. Och det liksom, huset tar lite, står lite snett här, vilket innebär att det kommer bli en liten skugga på baksidan här också som går ut ungefär. Nu är det en syftning här, så nu är det ingen exakt vetenskap vi arbetar med just nu, utan det är mer för att ni ska förstå principen lite utav det. Så. Så där då någonstans kommer det bli. Vilket innebär att om vi har en skugga på den här sidan, så kommer alltså den här gaven på huset vara i skugga då, va? En del av busken kanske får lite sol på sig, sniker bakom lite grann. Så där, någonting. Ljuskällan har ni där. Det var lite enkelt hur man snabbt kan arbeta fram lite med syftning av hur vi använder oss av perspektivet.